Sådär, sådär. Varmt välkomna till ännu en ex-coaching målvaktstränarintervju. Och idag så är ju en gäst så att säga som är väldigt erfaren. Och det är faktiskt första gången som vi pratar med varandra. Vi har ju bara mejlat lite grann tidigare. Så att det kommer vara minst sagt väldigt intressant bara för mig. Och hoppas verkligen att det är superintressant för alla som tittar och lyssnar. Går det bra att du presenterar och säger vad du gör idag? Absolut. Nisse Landén här, målvaktstränare på Juniorkronorna. Min huvudprofession är ju faktiskt hockeykonsulent. Jag är ansvarig för distrikten Örebro och Värmland där jag är ute och föreläser och pratar med ungdoms- och juniortränare då som påverkar verksamheten. Så att jag är anställd på Svenska Hockeyförbundet som hockeykonsulent och jag har även då i min roll som målvaktstränare ansvaret för målvakterna på J20-landslaget. Det var väl lite kortfattat. Ja men precis. Ja. Mm. Med tanke på att alla i dagens läge kan söka fram hela den långa listan som du har pysslat med, både i olika klubbar och med landslag och så vidare. Men är det någonting som sagt var från start till nu som du tar med dig eller som du känner själv att du har utvecklats eller några av dina erfarenheter som du liksom värdesätter mer? Ja, men det jag kan relatera till själv, det är ju att jag skulle ha tagit vara på min egen karriär på ett annat sätt. Att jag skulle ha värna om den, för karriären går rätt fort så puff så är den över. Och att jag kanske skulle ha gjort en egen insats, en starkare egen insats och träna lite bättre och förberett mig lite bättre och efterarbeta lite bättre. Så nu kom jag... Ja, till att få vara med och spela kval upp till elitserien och SHL. Där tog mina kunskaper slut, tyvärr. Hade det kunnat gå att ta det sista steget som jag hade gjort på ett lite seriösare sätt. Jag trodde att jag var seriös, men jag var långt därifrån. Och det är ju sådana erfarenheter som jag tar med mig idag och försöker applicera på de målvakterna som jag jobbar med. Och framförallt när jag jobbar i klubblagshockeyn över längre tid. Att få dem att förstå vikten av att det här är en helhet. Det är ingenting där du kliver ut på isen och kliver av isen. Utan det här är du lever hockey och målvaktsspel. Ja, och jättebra att du säger det på helhet. För att jag brukar ju både prata med ungdomarna men också på mina äldre också. Att de flesta, både människor som runt hockeyn upplever jag i alla fall. Det blir spännande vad du tycker där. Men fokusera i majoriteten av tiden och tankar och allting runt isen. Dock är vi fortfarande människa. Exakt. Apropå sova, äta. Vi behöver värma upp eller stärka kroppen. Vi behöver kanske kolla upp och läsa på vad vi ska göra. Och sen, sist egentligen då går vi på isen med den här informationen och erfarenheten och träningen. Apropå om man då är mer eller mindre seriös och de som du träffar också. Då kanske det är egentligen någon av de här som har varit kanske lite halvsiktande. Eller vad säger du? Nej, men jag tror utan att träna eller påverka målvaktsspelet i sig så påverkar du målvaktsspelet just de här bitarna som du nämner. Om du kan ta det till en nivå där du är lika seriös där som du är och vill vara på isen. Så kommer du utan att göra någonting rent målvaktsmässigt höja ditt målvaktsspel. Och så att säga, ju högre upp du kommer, ju mer medveten blir du om det här. Kan du bli medveten om det här tidigt så borde du kunna få en lite tidigare boost i din karriär. Frågar du en ung målvakt idag, kille eller tjej, vad de har för drömmar och visioner. Killarna de säger de vill komma till NHL och tjejerna säger att de vill komma till SDHL och Damkronorna. Och då har man ju också lagt en ram för det här. För det är ju precis så de spelarna som spelar i de här miljöerna lever. Och då tycker jag att då är det ju upp till oss målvaktstränare och även vanliga tränare om jag får säga så. Att man verkligen får dem att förstå innebörden av helheten. Exakt. Och också de gånger man har hört att
någon målvakt har varit mer eller mindre lika bra. Och sen så har den ena eller andra tagits vidare i sin karriär. Men då är det ju alltid spännande. Både frågan är sant miljön runt omkring, men också den målvakten som har stannat av. Vad kände den att det sagt var saknades? Eller miljön runt omkring? Vad tyckte de att det faktiskt var det som skilde? För att på isen tyckte de flesta att just de här två var mer eller mindre lika bra. Mm. Och det är då spännande. Vad ligger bakom? Men jag tror att det är helhetskonceptet. Alltså det är hur man klarar av att leva hockeymålvakt 24 timmar om dygnet. Man har ju vissa grejer som man måste ta ansvar med framförallt skolan. Men hur klarar man av att planera sitt hockeyleverne 24 timmar om dygnet, inkluderat skolan? Mm. Exakt. Ja, och med tanke på dina erfarenheter som har haft, har du själv någon mål nu eftersom du har liksom hållit på så länge? Ja, men det är klart att man alltid har mål. Så att säga. Man har väl drömmar och visioner. Nu har jag testat alla nivåer i Sverige och sådär, och det vore kul kanske att få testa utomlands någon gång framöver här innan man stämplar ut för gott. Mm. Men så att säga, skulle det dyka upp någonting intressant så får man ju lyssna på det, men ett stort mål, det är ju att försöka här och nu, det är ju att försöka ge oss så bra förutsättningar som möjligt går för att kunna spela hem ett JVM-guld igen. Mm. Exakt. Ja, och alla små eller kortare och längre mål till det. Det är jätteintressant alltså. Ja. Det är ju väldigt spännande, och där är man ju lite bortskämd att kunna välja bland de bästa och titta på de bästa och sådär. Och sen är det ju, gäller det ju att försöka snickra ihop det tillsammans med magkänsla och vilka som är bäst men lämpade just där och då för att klara av uppgiften. Mm-hmm. Och med de du har träffat, är det faktiskt några lite mer antingen konkreta, liksom fysiskt, is, mentalt, några pusselbitar som du skulle kunna dela med dig av nu till de som tittar och lyssnar? Vad har de haft med sig som har varit avgörande eller som liksom gjort att de har kommit uppåt? Det som jag tycker framförallt har varit påtagligt med de som jag har jobbat under åren i både klubblag och i landslag, det är ju skallen. Det kommer man inte ifrån, att de har haft ett eget inre driv. De har haft en förmåga att stämpla in oavsett om man har kommit hem mitt i natten och så har det varit hockeygym 7:30 på morgonen, så har man alltid kommit dit och så att säga gjort sitt bästa. Man har gjort det man behöver göra för det och sådär. Och det är lite grann av de karaktärerna som man letar också till ett landslag, känner jag. Att det kräver sin man att stå i ett junior-VM. Och då är skallen otroligt viktig. Mm. Ja, men exakt. Sånt som man brukar säga, att det här med stress och press, även fast det mesta av det borde hoppas vara positiv test, att stå där rent allmänt längst bak. Mm. Så då höja upp det x antal gånger och vara i en junior-VM-final. Ja, nej, men det kommer till lite extra parameter kontra att spela hemma i trygga miljön. Så det är ju allt ifrån publik till press. Och du har en tv-kamera i facet och du har någon som ställer lite konstiga frågor och sådana här grejer som ja, du är nog rätt medveten om vad som händer där längst bak. Men ja, journalister som är på en och du är påpassad nästan hela tiden. Och jag säger, det kräver sin man att spela ett junior-VM. Mm. Precis. Och apropå i början och till idag nu, har du haft tidigare någon mer gyllenregel eller någon specifikt som du verkligen håller fast vid målvaktsträningen, och har det ändrats till idag? Jag var ju förut, för en, ja, kan det vara en 8-10 år sedan, så var jag mycket teknik och taktik inriktad. Alltså man tittar på de bitarna och grottar in sig och det. Men det är som jag säger, alltså, i dagens hockey, jag har nog svängt. Så att
var det två tredjedelar av det jag lärde ut förut, så försöker, så har det nog, och en del med det mentala och checka in på jobbet varje dag och göra rätt för sig oavsett om det är jobbigt, så har det där svängt, så att det är nog vice versa idag, så att man, det är två tredjedelar, alltså stämpla in här och nu, så fort när du kliver över sargplankan, då har du också gjort ett aktivt beslut att du ska göra rätt för dig varje dag, oavsett hur kroppen mår eller huvudet mår eller vad som hände kvällen innan. Och sen så har den andra tredjedelen, eller sista tredjedelen, hamnar på teknik och taktik. Ursäkta. Så att där har jag nog svängt lite grann. Och sen också att inte vara för på. I början när jag började med det här så var jag väldigt mycket på målvakterna, och det var väl ett sätt också att kanske försöka trumfa och visa vad man kunde och sådär, att jag ville ge dem, man ville ge dem så jäkla mycket och så att säga boosta dem så mycket det bara gick. Men det där är en hårfin balansgång, så att kunna lämna dem i fred också när de behöver vara i fred, och att inte vara för på, det är också en viktig parameter, tycker jag. Ja, det låter lite grann som jag brukar säga till målvakterna, när det är bara så att säga en hockeyskola på sommaren. Och då om målvakten då har tre pass under dagen, då brukar ju jag till exempel alltid vara med på morgonpassen då. Och sen så vid lunch, då har jag en break och tar en liten promenad och liksom rensar mitt huvud. Och sen träffar jag dem på isen igen. Och lite som du är inne på, att jag vill ge dem den fria egna luckan på schemat. Så att istället för att jag konstant liksom under hela dagarna på den här hockeyskoleveckan, liksom från morgon till kväll, då är det inte bara en match eller träning hemma i klubben, utan då är det liksom verkligen från morgon till kväll med tajt schema. Och sen så ska jag stå där och både filma och liksom snacka och liksom skrika på dem. Då känns det ju ännu mer som du är inne på. Det är en balansgång hela vägen, och det jag tror den är viktigare än man tror, att kunna hitta det här. Varje individ har sina behov, och det är ju upp till mig som ledare att kunna coacha varje individ utifrån dens förutsättningar och behov. Jag kan inte coacha målvakt A som jag coachar målvakt B, för de är olika. Alltså både fysiskt och mentalt, och har olika behov. Så det gäller ju för mig som ledare att hitta nyckeln till varje individ. Men jag tror ändå att man måste försöka hitta känslan när de behöver. Det är klart, om det är en målvakt som verkligen vill sitta och grotta och prata i två timmar och titta video. Ja, då är det som gäller. Så att det ligger på mig och oss ledare att kunna hitta den balansgången. Ja men verkligen. Och det var ju en förening som jag pratade med, deras målvaktstränare i SHL nu under säsongen här. Och det är väl antagligen enda som jag har hört verkligen bara direkt suger in nya målvakter och gör ett personlighetstest. Så liksom. Oj, men det var ju jättebra, hoppas jag. Spännande. Men det är ju så man gör på, företag idag när man anställer folk, och framförallt i ledande högre positioner så gör man ju såna här tester, och det är ju allt för att kunna ta reda på personen så mycket som möjligt. Och framförallt i det fallet så är det ju för att kunna passa gruppen och företaget. Men jag tror nog mycket på det här att kanske ta reda på vem individen är och hur personen bakom masken funkar och sådär. Och då tror jag att då blir det lättare att coacha just den personen eller den målvakten. Ja, framförallt i idrottsvärlden när man jagar resultat varje dag. Ja, och det är ju det, spelar man på elitnivå så är det ju det man blir bedömd för. Så är det ju, där är det ju vinster som man blir bedömd för, och det kan vara rätt tufft. Jag pratade med en spelare som spelar borta i NHL och han sa till mig att matchandet är ingen fara, alltså fysiskt. Det är att kunna reboota till varje match. Det är det som är det tuffa rent mentalt, att kunna hämta energi mentalt och spela kväll efter kväll efter kväll. Fysiskt är det inga större problem. Det är det mentala som är det jobbiga. Ja, du ser. Ja.
Och precis som du är inne på då, att anpassa då coachingen och hjälpen till den och de andra individerna. Liksom. Vad är det för behov? Exakt. Att det är en konst. Men jag tror på det i alla fall. Det kanske är andra som har andra teorier, men det är väl det som har, ja, just här och nu för mig så är känslan den att det är rätt. Jag måste försöka lära känna varje individ så fort det bara går och känna av den behov för att kunna coacha den på rätt sätt. Mm. Exakt. Och i den här biten också vid sidan om isen, är det någonting som du också har märkt och hur upplever du det idag med specifik målvaktsträning, fysträning? Jag har ju en egen teori där om att någonstans måste du ha en allmän fys. Alltså att du kan inte börja köra specifik fysträning före du orkar bära runt på egna kroppen. Mm. Och att du har en allmän fys som är anpassad till din kropp. Alltså att du klarar av att hålla upp kroppen och bära upp kroppen. Det som är viktigast för mig, det spelar ju ingen roll hur stark eller rörlig eller koordinativ du är om du inte orkar. Alltså orken är ju, alltså uthålligheten är ju det absolut viktigaste. Att du orkar och att du återhämtar det snabbt och orkar återhämta det. Spelar du till exempel ett IVM, då ska du spela 4 matcher på 5 dagar. Så kan det vara ibland. Alltså att du spelar 2 matcher, vila, så är det 2 matcher på det. Och då är det ju återhämtningen som man är ute efter, att du kan tillgodogöra dig viloperioden. Sen kommer man in specifikt så med tanke på hur komplex målvaktsspelet är idag och av olika rörelser och positioner, så tittar du på knäleder, fotleder, höftleder, att du har en muskulatur runt den som är, alltså klarar av den kraften eller de krafterna du utsätts för, dessutom med det tryck som är mot målet idag. Ben och bål har man pratat om länge, och det är ju också någonting som är viktigt. Jag tycker överdelen på ryggen och nacken lika så. Och underarmar, alltså just de bitarna, precis. Så att men att du klarar av att hålla emot som jag sa, att det är ett helt annat spel som man utsätts för idag som målvakt än vad det var för 15 år sedan. Och inte tala om när jag själv spelar, så var det mer hockeyspelsmålvakt, och var man aldrig ansatt. Precis. Lite så att säga, ja, där ligger nog mitt tänk, men grunden är ju, det är ju uthålligheten, det är att du orkar. Och nu råkar du faktiskt vara inne på lite nästa där ändå, just apropå det fysiska spelet och huvudskador. Och återigen det här, hur du har upplevt liksom över tid och hur det har liksom artat sig idag. Både att man ska liksom in och crash the net upp på högsta nivå med landslag här. Alltså maskerna, man sitter ner på knä eller framåtlutad. Vissa räknar med bara att man ska ha massa försvar runt omkring sig och bara titta ner liksom i isen eller i sin plockhandske och så kommer det stora bjässar ramlar över en. Vad har du och ni för tankar runt om målet där för målvakten och försvaret? Jag har ju råkat ut för det någon gång där man har mött vissa lag, utan att nämna några, som verkligen satt i system att man framförallt i träningsturneringarna och sommarturneringar och sånt där. Man ser inte av det på till exempel JVM, för där får det sådana konsekvenser. Ja. Där blir du ju avstängd och kan bli avstängd i några matcher, och det vill du ju inte. Men i andra sammanhang, inte mycket ska jag säga. Inte mycket. Alltså jag tror det har hänt en gång under den gångna säsongen som det verkligen har varit uppenbart vad avsikten var. Att det var en målvakt som man verkligen ville få ur spel för att kunna producera framåt. Men jag tycker ändå att det har varit relativt lugnt i de miljöerna jag har rört mig i alla fall. Sen är det ju så att målvakterna är ju mycket bättre tränade nu. Mycket bättre fysiskt förberedda än vad man kanske var för x antal år sedan. Att du är starkare i nacken och överdelen av ryggen och bålen för att kunna hålla emot de krafterna som sätts emot. Det som man,
jag tror aldrig vi kommer att komma ifrån det i och med att vi säger till våra utespelare att de ska driva mot målet, stanna på målet, så kommer det där alltid att finnas. Det handlar väl om någon form av respekt. Och sen kommer det alltid finnas en gråzon. Det är samma i bedömningen. Hur det bedöms. Kan vi ju gå tillbaka till säsongen som har varit. Att det har ju varit svårt med bedömningarna. Och det har kanske sett lite konstigt ut. Och där får vi nog skruva på det lite grann. För att få det så att det passar både spelet och utespelarna i sig. Och målvakterna. Och jag vet att det förs en dialog där. Med Thomas Magnusson i spetsen från målvaktssidans håll. Och det tycker jag är jättebra. Sen när man pratar om det här med hjärnskakningen och sånt, så är det ju ett projekt också på gång som gäller kanske i första hand utespelare med nollvisionen som domaren Morgan Johansson driver. Mm. Och det välkomnar jag att se resultatet av detta och se vart det tar vägen någonstans. Ja. Och det sista parametern jag kan lägga in där, det är att jag tycker att utrustning såsom masker har ju blivit avsevärt mycket bättre och mer anpassat. Än vad det bara var för 5-6 år sedan. Ja, och apropå domare som du nu också ämnar där, så har jag faktiskt fått önskemål för en kort tid sedan att intervjua en domare om just endast specifikt apropå allt runt målet och målvaktsregler och målvaktssituationer. Då är väl Morgan Johansson en ypperlig gubbe som du skulle kunna intervjua som driver det här projektet Nollvision också. Ja, men vad kul. Ja, vad intressant. Ja, men det ska jag verkligen slå en signal och skicka ett mejl där. Ja, men verkligen. En liten bonusdetalj där apropå upp mot huvudet. Sorro-situationer. Går det bra att du... skicka med en liten kommentar där. Vad du har erfarenheter och vad du tycker och tänker om det. Att man ska upp med bladet. Jag tycker det är ju helt underbart. För det är ju en publikhöjare. Och jag menar, det är ju regelverket som sätter stopp där. Så länge inte klubban är ovanför ribban när du sorrar. Så är det väl helt okej alltså. Sen är du ju alltid ansvarig för din egen klubba. Så skulle det vara så att det händer att det blir en regelförseelse, då måste man ju ta för det. Men det är ju hårfint. Det är ju där är det ju gråzonen igen och grottar alltså. Men jag fick själv förmånen att se Nisse Höglander göra det nu senast i VM. Och det var ju fantastiskt alltså. Det är ju, tittar man på barn och ungdomar så... Jag har grannpojken här. Det var det enda han pratade om när jag kom hem med torr och såna här grejer. Så att det är ju klart att såna extra finesser och krydder... sätter en bra, det blir ett bra budskap för hockeyn, det är bra reklam för hockeyn. Jo, jag tycker inte man ska förbjuda det på något sätt, absolut inte. Nej. Jag bara vi undviker då apropå de här stora kätargallren och få in blad rakt in mot ögonen. Ja, men då är vi ju där. Du är ansvarig för din egen klubba. Det är många situationer där det har varit där spelaren inte har för avsikt att göra någonting, men den här klubban har kommit upp i alla fall. Och det blir en utvisning som påföljd. Där tycker jag samma sak här. Ja, men precis. Ja, men då kommer vi följa den situationen den runt mål. Ja. Ja, den frågan får du ställa till Morgan också om du pratar med honom. Ja, Johansson. Morgan. Ja. Domar Morgan. Det ska vi komma ihåg och påminnas av. Och om du har träffat och pratat med andra målvaktstränare då, självklart när du har varit på de här turneringarna med juniorerna. Om du tar med dig de tankarna som är lite grann, vad känner du är då den positiva och fördelen som vi på den svenska sidan har för eller erbjuder våra målvakter? När du kanske märker och ser och pratar med de andra. Liksom, hur de jobbar eller hur de har det. Ja, det svaret är rätt enkelt. Det är struktur. Ja, alltså att vi är väldigt bra på att strukturera och ge våra målvakter en plan. Och om vad de behöver göra och inte göra. Jag ser på målvakter, framförallt när jag tittar på målvakter som spelar i Kanada och USA. Så är de är otroligt skickliga. Det ska man inte ta ifrån dem. De har ingen direkt struktur i spelet, utan det är väldigt mycket målvakt.
om jag säger det. Det är väldigt mycket ytterlägesräddningar och flashiga räddningar. Medan en svensk målvakt löser sådana situationer på ett helt annat sätt. Och där tror jag det handlar om medvetenhet. Alltså vad man vet, att vad man behöver göra och framförallt vad du inte behöver göra. Och det är vi duktiga på i Sverige, att kunna ge målvakterna de förutsättningarna. Lite det här less is more-tänket som du har hört och säkert som alla andra har hört också. Att gör mindre och få bättre betalt. Och det stämmer i målvaktsspelet. Om du vet exakt vad du behöver göra och som jag säger framförallt inte behöver göra för att lösa den här situationen, då är det till din fördel. Och där känner jag att där ligger vi långt före andra nationer. Men som de tittar på Sverige i de här aspekterna. Jag får frågor om jag till exempel använder GoPro och paddan på isen. Jag hade en lång sittning med USAs målvaktstränare sommarturnering här för 2 år sedan. Som var helt fascinerad över hur vi använde paddan och GoPro. Alltså så att på isen då. Ja, okej. Okay. Ja. Jag förklarar för han precis det här jag säger nu. Och det låter helt vettigt, sa han. Ja. Att jag känner att vi ligger i framkant, det tycker jag. Sen att det här med att fånga puckar i ytterlägen, det är kanske de är bättre på än vad vi är. Men vi behöver inte göra det så ofta som de behöver göra det. Det är mina personliga reflektioner kanske jag ska tillägga. Ja, men jättesant. Jag menar, det är ju det som jag och vi är ute efter. Att, som sagt, bara fråga efter vad... Strukturen och det rent taktiska. Där känner jag att där ligger vi före. Det tycker jag. Nej, men jätteintressant. Ja. Nej, men det är ju den erfarenheten som vi är ute efter helt enkelt. Ja. Bra. Ja, och nu till en, ja, det kan vara en självklar fråga, det kan vara en känslig fråga. Den här ensamma positionen, hockeymålvakten. Och då är det ju ännu mer intressant återigen, apropå liksom högsta nivå. Hur är det där? Har också genom åren här nu, är det så att det är de en eller två ensamma i gruppen? Eller är det bara när man ska fokusera på match? Har det påverkats av, som sagt var, miljön? Att det är med huvudtränarna som mer snackar taktiken gentemot femmorna? Eller hur funkar det? Och hur har det artat sig? Nej, men jag tycker att det där är ju väldigt individuellt. Vissa umgås i grupp och kanske när det kommer till match, då upplever jag att då vill de flesta vara i sin bubbla och vara för sig själv. Och stänga in sig och kanske inte hålla på och flamsa och tramsa runt som kanske utespelare kan göra på samma sätt. Men sen är det ju alldeles individuellt. En del gillar att hänga och surra och prata och sådär. Och någon vill vara för sig själv. Och då måste de ju få vara det. Alltså det är återigen, vi kommer in på det här. Det är ju upp till mig och övriga ledare att kunna ge varje individ vad de vill ha för någonting. Så att ensam, ja. Ensam, nej. Ska jag nog kunna svara ett tråkigt svar på den. Det är ju alldeles upp till individen. Jag kan ta Hugo Alnefelt som jag hade med mig i vinter här på. Han gillar att hänga och sitta och surra och sådana grejer med sina spelarkompisar och sådär. Men när det var match då var det inne i bubblan. Alltså då, det är samma sak där. Vi pratar lite grann på morgonvärmningen och där brukar jag släppa målvakterna också. De vet att jag finns där. Jag är här. Jag kommer inte att jaga dig, utan är det någonting, titta på mig eller kom till mig så kommer jag och stämmer av med det vad det är för någonting. Men så att säga, nu går du in och laddar och tänker på vad du ska göra för någonting. Och känner du att du har behov av mig, så kommer du till mig. Väldigt individuellt skulle jag vilja säga. Men den här ensamma vargen som går ensam hela tiden, nej, så ska jag inte vilja säga att det är. Ja. Ja, men det är ju skönt att veta i alla fall. Ja. Men med tanke på hur det kan upplevas, så att säga. Här är också en klassisk fråga. Har du själv barn? Nej, jag har inte det.
Nej. Men om jag, skulle du... jag skulle inte kunna hålla på som jag gör om jag hade barn, det kan jag säga direkt. Nej. Men om du skulle ha det, skulle du kunna vilja tänka dig att de skulle bli hockeymålvakt? Nej, det är helt och hållet tråkigt svar, men jag tycker att det är ett standardsvar som är så rätt. Det måste ju vara upp till barnet själv att välja vad de vill göra. Mm. Sen om det råkar bli hockey, målvakt, back eller forward, skitsamma. Det är ju så att säga alldeles helt och hållet upp till barnet i sig. Att hålla på och tjata in någon på någon position eller att de ska välja en specifik idrott, det tror jag inte en sekund på, för någonstans kommer det ta stopp. Det kanske funkar under 10, 12, 15 år, men sen kommer barnet bli, så att säga, om de inte tycker att det är lustfyllt och roligt, så kommer det ta tvärnit någonstans, och då tar det en ände med förskräckelse, då slutar de rakt av. Så att det är väl det tips och råd jag kan ge, att försöka och stimulera dem i så många miljöer som möjligt så tidigt, och så låt dem gå sin egen väg. Mm. Men jag tänker att om de nu skulle ha någon slags lite intresse från start, skulle du kunna rekommendera det med tanke på dina erfarenheter du har med dig i ryggsäcken? Ja, men jag säger återigen, om barnet känner för att stå i mål, självklart. Mm. Och det är väl bra om man kan ge dem lite tips och råd på vägen, både då i mitt fall som gammal målvakt, men också på det man har samlat på sig under åren, så borde det ju kanske vara en fördel. Sen vet jag också att det här med föräldracoaching också kan vara väldigt känsligt. Det kan vara en förälder som, jag har ju stött på inte minst nu när jag varit ute som hockeykonsulent, när föräldrarna säger samma sak som jag säger, de har erfarenhet av att spela själv, eller så. Och så får det två innebörder när jag säger eller någon annan säger det kontra när föräldrarna säger det. Så att det är en jättebalansgång där också. Ja, men verkligen. Det känner jag också att både tränare och föräldrar har kommit till mig inne på rummet eller i korridoren och bara förmedlat antingen det de hoppas nästan att jag säger, bara för att de då konstaterar att ja, om du säger det då kommer de ju, eller han eller hon, ta åt sig det mycket bättre än om vi säger det. Då tror de tycker bara att det är tjat när vi säger det. Mm. Men så är det ju. Det blir ju tjat om en förälder. Och framförallt om barnet börjar bli så pass gammal så att barnet vet mer eller har mer kunskap och är mer insatt än vad den här föräldern är. Och så kommer de och ska prångla på, då tar det sig fel proportioner direkt. Alltså då blir det konflikt på en gång. Är det någonting specifikt som har blivit bättre eller till och med sämre? Om du får säga någonting, om du får nämna någonting i målvaktsspelet, med tanke på allt som har hänt runt mål och både det ena och andra genom åren. Ja, men jag tycker det som har hänt, det var ju som jag var inne lite grann, alltså att det har blivit mer kompakt. Alltså du gör mindre och får bättre betalt för att göra mindre. Alltså man är inte lika länge som man var för, i synnerhet i Sverige ska jag vilja säga. Vi är duktiga på att träna målvakter i Sverige. Någonting som har blivit sämre, någonting som jag känner att vi måste lyfta, det är ju spelet runt målet. Och inte bara på målet, kanske ute på plan också. Jag har ju någon tråkig eller dum tanke om att i en framtid så kommer målvakten vara en tredje back eller libero. Mm. Och varför inte börja träna på det nu alltså. Sen kommer det hända, det kommer att hända saker som man inte vill ska hända. Och det kommer att få konsekvenser att det blir mål. Men om aldrig målvakten får chansen att träna på det här, hur ska man då kunna applicera det i matcher? Ja, herregud. Där är väl en grej som jag känner att andra nationer ligger lite före oss. Det är spelet runt mål. ursäkta. Så att strukturen, mera kompakt, mera vetskap om vad du behöver göra, där har det blivit bättre. Sen så känner jag att spelet utanför den blåa färgen, där har vi lite grann att jobba på. Och det har vi pratat om länge också, att det här måste vi bli bättre. Men progressionen där har varit
sådär, om jag säger. Mm. Apropå de konkreta, som sagt, var bitarna i träning, taktik, spel, vad är det konkreta i det som vi verkligen har gjort för att ta oss framåt där? Jag kan ta ett exempel som rör sig i mitt huvud. När vi spelar 5-3, varför ska man gå ner med alla 5 spelarna? Varför kan inte målvakt, om vi har en skicklig målvakt som står där längst bak, när motståndaren råkar få tag i pucken och drar den 60 meter, varför kan vi inte placera ut spelare på strategiska offensiva positioner och målvakten sätter igång spelet? Kanske räcker bara att en spelare går ner och hämtar pucken. Så att lite grann sådana tankar rör sig i mitt huvud. Det gäller bara att få gehör för det någonstans. Och som de flesta av oss har påmint ända sedan barnsben, att pucken åker snabbare än en spelare. Exakt. En klassisk. Mm. Ja, det har man hört mer eller mindre alla år. Så därför borde det verkligen vara att verkligen människan och spelaren då, målvakten som är absolut längst bak, fångar upp den och sen skickar upp den. Så att verkligen. Vi får se. Hoppas det är någon som tänder på den idén. Jag är jätteintresserad av att höra om det är någon som börjar praktisera det i matcher. Mm. Ja, men det är jag verkligen med på. Och just apropå matcherna, jättebra att vi hoppar in på den. Hur resonerar och tänker du? Och finns det en officiell till och med i juniorlaget där då? En verkligen matchningstanke eller till och med kan det finnas en grund att stå på? Eller är det alltid olika från gång till gång? Nej, det är ju, så att säga, situationen är ju unik från gång till gång. Och man får gå lite grann på magkänsla. Och det har jag faktiskt gjort de senaste åren. Sen är det ju så att jag presenterar ju vad jag tycker för Thomas, i det här fallet Montén. Han är head coach, han tar sista beslutet. Och sen om han skulle ha något annat beslut, ja, men då är det ju så. Det är ju han som bestämmer. Men jag talar om vad jag tycker. Så det finns ingen på förhand uppgjord matchplan, utan det där är, det är något som växer fram och man får en känsla på det hela. Och så får man ju, det är bara spänna fast ett 6-punktsbälte och hoppas att den känslan är rätt. Så att det finns ingenting på förhand bestämt någonting. Absolut inte. Ja, men jättebra. Det är intressant att veta när man har olika bud från höger och vänster, så att säga. Ja, nu fick du klara besked. Eller alla fick klara besked i det. Ja, precis. Ja, och vi har varit lite inne på det lite fram och tillbaka. Men målvaktstränarens utveckling under de åren som du har varit med här. Och den positiva riktningen. Hur har statusen varit och hur har den utvecklats till idag? Nej, men jag tycker ju statusen har ju blivit bättre och bättre, även om jag tycker att det finns fortfarande saker att jobba på och att man, som jag säger, som de här två tränarna jag hade som verkligen satte sig in i målvaktens spel hur jag tänkte och sådär, och det vann man, alltså det fick effekt i spelet på ett positivt sätt. Sen måste jag ju skicka en passning till Thomas på förbundet som har varit fantastiskt att driva det här under lång, lång tid, att samla in den informationen han gjort och prestigelöst dela med sig både i Sverige och utanför Sveriges gränser. Det är helt fantastiskt. Och jag tycker att, alltså, som det har varit på målvaktstränarsidan, så känner man ju att det kommer ju bara mer och mer och mer. Och det är mera som är intresserad av att vara och bli målvaktstränare. Exakt. Sprida informationen och, alltså, och utbilda. Liksom. Ja. Ja, och framförallt också att med delaktighet. Om vi har ett läger, varför inte bjuda in de målvaktstränarna som finns i närområdet? Det kan vara ett TV-pucksläger, det kan vara ett träningsläger för ett klubblag eller ett landslagsläger. Ta in de som är i närheten och är intresserade. För det är ju trots allt där, det är samma sak där. Det går inte att tvinga på någon någonting, utan det måste komma inifrån. Alltså passionerat inifrån, från en själv. Och jag har ännu aldrig sagt nej till, när vi har varit i Sverige, om det är någon
oavsett om det har varit en målvaktstränare eller tränare som är intresserad av att komma och se hur det funkar, så försöka ta dem så långt in i verksamheten som möjligt för att de ska få en positiv inblick. Ja, men jättebra, jättekul alltså. Ja. Ja, men det kan jag verkligen tänka mig att det är enormt uppskattat alltså. Och nu hoppar vi lite grann, eftersom vi ändå har huvudämne med juniorer med dig här idag. Så ett par bara konkreta tips, om det går att vara väldigt konkret här. För att ta sig in i junior och sen seniorlag. Har vi ett par konkreta tips där. Både kanske hockeyhögstadie, hockeygymnasium och sen så i juniorlag. För det hänger ihop där då. Ja, det gör det. Jag tycker när det gäller de bitarna att man ska tänka brett. Alltså många riktar in sig på de här toppelitklubbarna. Och där är det ju en väldig konkurrens. Jag har själv suttit på intag under tiden jag jobbade i Linköping. Och det är ju, jag hade ju 45-50 sökande varje säsong, eller till varje säsong på en plats. Och då förstår man ju själv att det är ju trångt. Och alltså, jag tycker att då är det bättre att tänka lite bredare. Kan man gå någon annan väg? Vad finns det för annan väg man kan ta? Man kanske ska gå till någon klubb som har allsvensk status, som spelar i elit eller någonting sådär. Så att man inte låser upp sig bara på ett ställe. Och framförallt att tro att det är nyckeln till framgången. Jag tror ju personligen att kanske vägen in i en toppdivision 1-klubb eller en allsvensk klubb är lite snabbare och mjukare om du går en annan väg än kontra att du ska slå dig in i SHL. Direkt. Så att man är bred i sitt tänk. Nu kanske det är någon som tycker annorlunda, men det är mina erfarenheter att våga tänk brett, så man inte hamrar in sig bara på tre alternativ, och till de tre alternativen så är det 50 sökande per alternativ. Alltså det är väldigt lite där. Alltså, du förstår vad jag menar, eller alltså tänket, strategin. Ja, och jag kan erkänna bara att jag hade ju behövt tänka mer så, och jag hade behövt få mer tips av andra erfarna personer när jag var ute och sökte för massa år sedan. För att jag kan ju bara gå till den egna erfarenheten där, så att det hade jag ju verkligen behövt för att nå det målet att överhuvudtaget gå på ett hockeygymnasium. För nu liksom missade jag precis det, trots att jag var på ett par uttagningar till dig. Ja, nej, men det är det. Men man lever en dröm och man har en vision om att någonting ska hända och sådär. Men jag tror att man ska våga tänka lite bredare. Det finns otroligt många lokala hockeyprogram som är bra. Så att framförallt att man också tar reda på de här klubbarna som man har tänkt att söka till, elitklubbarna. Hur ser det ut? Vad har jag för möjlighet? Ta reda på det innan man kanske slösar ett alternativ, ett val på den klubben. Så att man verkligen, nej men där har jag fått nej redan, att de tänker så här, eller de ska ta in en egen spelare. Då kan jag lägga det valet på något annat. Och framförallt också att åka och besök miljöerna, så man får en känsla och en magkänsla och en uppfattning vad det är man kommer till och vilka människor man ska jobba med i framtiden. Precis. Ja, och jag har också det exemplet från en bekant målvakt till mig som var kanske lite mer eller mindre osäker, så här, åkte till det stället som jag hade fått en kontakt hos, och sen kom tillbaks, och både då själva spelaren och föräldern var mycket, mycket, mycket positivare än när de hade åkt dit. Så och en majoritet i den känslan av det de pratade om var både bemötandet, personerna där, och att det var så nära till boende och skola och så. Exakt. Och jag säger, det finns många riktigt bra alternativ där ute. Och det kan man läsa mer om på Hockeyförbundets hemsida, på Hockeyakademin. Och tänk brett. Det är ett kort och koncist svar. Och besök. Ja, men precis. Och apropå förebilder, idol.
Är någonting både som målvakt men också som tränare som du själv haft som idol och förebild? Och vad hos den eller de personerna har du plockat med dig, så att säga? Är det något konkret där? Alltså när jag växte upp så jag kom ju från Boden från början, och där växte jag ju upp med Mats Blomqvist, Linda Blomqvist farsa, hon som är målvaktstränare i Luleå. Han var ju stor idol när han spelade i Luleå hockey där, och det var väl den som han var när man spelade på gatan och ville ha likadana skydd som han. Sen när jag kom upp i junioren och började toucha A-laget där, så kom Peder Nilsson, Anders Nilssons farsa, hem från Stockholm. Han hade gjort polisutbildning där och kom hem och spelade, kom från Djurgården, kom hem och spelade i Boden. Så han var ju en förebild på nära håll som man kunde titta på varje dag. Så att det var väl de under tiden jag växte upp. Men de hade gemensamt, och framförallt Peder som jag fick se på nära håll, att verkligen göra rätt för sig varje dag. Och sådär. Sen när det gäller ens egen karriär som ledare, så försöker man väl plocka så mycket som möjligt. Både det man har stött på som har varit bra och det som har varit mindre bra under åren. Även det man har, så att säga, gjort själv. Vad har funkat bra och vad inte funkat bra. Och att det där är ju ett levande dokument hela tiden, hur man är som ledare. Jag hoppas jag är en ledare som har, att jag uppfattar så, som har en kravbild, en tydlighet, och att det är lustfylld miljö när man är tillsammans med mig. Så vill jag uppfattas. Mm. Och naturligtvis att det finns en baskunskap i det som ska utföras också, att man vet vad man pratar om. Så att, jag tror och hoppas att att jag uppfattas på det viset i alla fall. Ja, men precis. Det känns jättebra att du är inne på de här bitarna. Att det både ska vara liksom en tydlig kravbild, men också på lustfyllt. För att det bör ju ändå vara, det ska ju ändå vara det roligaste fortfarande som finns i livet, att vara hockeymålvakt. Precis. Ja, men det är så allvarligt idag i alla fall. Och framförallt när du kommer upp i åldrarna lite grann, och det blir viktigare och viktigare. Att kan man inte skratta emellanåt och ha roligt tillsammans, även på isen. När man kör vi, då tränar vi. Då är vi seriösa och då ger vi allt, och kan vi visa känslor också. Och det kan vi göra oavsett vart. Men sen måste vi kunna hitta tillfällen där vi kan skratta tillsammans, både på och utanför isen också. Så att jag tror det är otroligt viktigt. Det är också att kunna slappna av, att när du är i de här lägena du kanske inte spelar, att kunna skratta, det skapar energi också. Och att man blir lite mer avslappnad. Ja, exakt. Både den här klassiska liksom, var sak har sin tid och plats. Men också som jag brukar säga från mina yngre år, att som jag då delar med mig till ungdomar och målvakter idag, att när jag gick innanför sargen, då var man innanför sargen. Då var det där vi var, då var det exakt bara typ nästa puck, nästa övning och hjärnet. Och sen när man gick av, då kunde man som sagt vara småsnacka med. Nej, men jag håller med dig. Du gör ett aktivt val. När du kliver på isen så gör du ett aktivt val. Du kliver över den här gula sargplankan. Du gör det av egen fri vilja. Då gör du också ett val att du stämplar in till 100%. Du kan ju skita och kliva över den där gula plankan, och då har du också gjort ett val. Men så att säga, när du går över den plankan, där är all in, alltså. Rent mentalt. Att då är vi här för att jobba, vi är här för att träna. Naturligtvis med, ska det vara lustfyllt, det ska inte vara ångestfyllt. Jag brukar säga till mål, jag skiter om ni släpper in 200 puckar, men gör det på rätt sätt. Och se ut som att ni är beredd att lösa nästa situation. Se inte ut som en påse skit efter det, utan att säga, gör ni det på rätt sätt så har jag inga problem med det. Gör ni det på fel sätt, då har jag problem. Men apropå det med luftspillarna då.
skrockfullhet och vidskeplighet, är det någonting som du skulle kunna dela mer av under dina resor genom åren? Inte något exempel? Nej, det var väl mer när man spelade själv. Man skulle ta på sig grejerna i viss ordning och vänsterskridskon före höger och kliva in med högerskridskor och vänsterskridskor ut och sådana där grejer. Men ingen vedskeplighet som ledare. Sen har ju varje målvakt sina grejer som man kan se. Ingenting som jag kanske vill dela med mig av här, utan det är ju personligt för den individen. Men ingenting så där så att jag är vidskeplig, att jag måste ha speciellt par kalsonger på mig eller strumpor eller såna grejer, utan nej, ingenting sånt. Ja, och en av de sista här nu, kanske också mer, den har ju varit väldigt viktig alltid, men nu i dagens tid och dagens samhälle med jämställdhet med målvaktstränare och alltså både målvakter och målvaktstränare, kvinnligt och manligt där. Hur ligger det till idag, så att säga, med ledare och målvakter? Hur känner du att det har artat sig? Jag tycker det är jättebra. Vi har ju två tjejer som är med i målvaktsgruppen, Linda Blomqvist och Valentina Lissana Wallner, och de är klockrena, tycker jag. Det var en fröjd att diskutera målvaktsspel med dem varje gång vi träffas. Jag har haft någon tjej inne när vi har haft någon utvecklingscamp uppe i min region, uppe i Munkfors, som också är så här passionerad och intresserad. Och jag tycker det, jag känner inte av det i målvaktstränarkretsar. Det har jag inte gjort, och jag tror att det beror mycket på så att säga, hur man kommunicerar och hur man pratar med varann. Och det finns saker att lära överallt för alla om man är vaken. Så känner jag i alla fall. Och det som jag säger, de diskussionerna vi hade till exempel sist när vi träffade målvaktsgruppen här i slutet på februari. De inspel som Linda och Valentina hade med sig, det var klockrent. Alltså det var, man det fick min hårddisk att snurra, och det är ju sådana människor man vill omge sig med. Folk som ifrågasätter saker eller har egna idéer och tänk och sånt som är, det är sånt som för processer framåt, och det är där man utvecklas också. Så att jag tror att det finns, man kan lära sig överallt bara man är vaken och mottaglig. Jag märker inte av det i målvaktstränarkretsar på något sätt. Inte någonting har jag. Men jag tror att kommunikation är en viktig faktor oavsett vart man är. Att man pratar med varann, man ser varann, man lyssnar på varann och man bekräftar varann. Det mår alla bra av. Ja, men jättebra. Ja, men verkligen. Just att du poängterar de här bitarna och liksom förhoppningsvis att det bör, sen ska vara att målvakttränare, målvakt, engagera individer. Oavsett manligt och kvinnligt. Liksom. Det är ingenting som jag har märkt. Och det är ju samma sak när jag jobbar på. Jag har haft någon flickcamper också där. Och jag tycker det har funkat grymt bra med de tjejerna som har varit med där i kommunikation och diskussioner och så där. Så att, jag tror det ligger på varje individ i sig. Yes, och nu som sagt var inne i slutet så har vi också det här som vi... Vi påminner titt som tätt genom också åren, som är utanför isen, den dyra sporten och väldigt dyra positionen hockeymålvakt. Kan vi tillsammans, antingen liksom i föreningen som du har varit i eller genom förbundet, kan vi på något sätt, eller gör vi någonting idag åt det här? Eller hjälpa till på något sätt? Eller har du en egen idé? Jag promotar ju de klubbarna jag är ute på som hockeykonsulent, och även om jag får såna här frågor, att det finns ju ofta så finns det någon köp och byt och sälj i hallen som jag tycker är bra, och det kanske inte är de senaste grejerna, men mycket där som duger gott. Vi har Skoda Hockeyfonden där man kan söka bidrag som förening och få så att det räcker till både en och två målvaktsutrustningar och övriga utrustningar också.
Och sen någonting som inte har nämnt så mycket, så finns det ju någonting som heter Fritidsbanken. Som finns på var och varannan ort, tycker jag, där man kan gå in och låna grejer, skridskor och handskar och sådana grejer, så att man ska dit och titta också. Allting behöver inte vara färgenligt och det senaste, och då drar du iväg, jag vet det. Och sen är det ju flashigt, och det är ju häftigt att ha de senaste grejerna med samma färguppsättning som sin idol har och sådana grejer. Och det har jag full förståelse. Det kan vara tufft också kanske att komma ner till hallen till laget med de andra tre målvakter och två sitter med de senaste uppsättningarna. Så kommer jag med tre och gamla skydd. Det kanske känns så att återigen, där är ledarnas roll otroligt viktigt. Men det behöver inte vara dyrt att spela hockey. Jag tror att det där håller på att bli en liten myt att det är på det viset. Ja, bra att känna så, och bra att du kommer med tips på om man kan vända sig också, ja. Hur man kan tänka. Ja. Har du någon gång, både tidigare i dagens läge, tagit inspiration från en annan sportidrottsmålvakt? Ja, det har jag gjort. Här lokalt i Motala så finns det en innebandyklubb som heter Solfjädern, och jag har varit inbjuden där att komma och vara med och titta på hur de målvakterna spelar. Och de spelar ju nu, alltså de spelade då som våra hockeymålvakter gör nu, alltså mycket på knäna och ner mot stolparna och sånt där. Så att det fanns mycket som vi kunde utbyta av varandra. Jag var med där under en säsong och hjälpte målvakterna, och vi pratade alltså hockeymässigt och sådana här grejer. Så att jag kände att jag hade ett utbyte från innebandyn, och jag är hundra på att de hade ett utbyte från vad jag sa också. Lite annorlunda tänk. Position på händer och sådana här grejer. Jag kan ju tycka att man innebandyn håller händerna lite för högt i förhållande till vart bollen kommer ifrån. Ja. Det varit bra diskussioner. Roliga diskussioner. Så det är väl den sporten som, och där och då, som jag har tagit mest ifrån. Sen är det ju så, sen grottar man ju allt om man kommer över någon som är intresserad av målvaktsspel, oavsett om det är handboll eller bandy eller vad det nu må vara, så vill man ju säkert diskutera och lyssna och höra vad de tycker och hur de tänker och vad de säger till sina målvakter. Ja, men exakt. Ha ett öppet sinne, som du vinner på tidigare. Ja, absolut. Man kan lära sig överallt. Jag säger det igen. Är man bara vaken så finns det saker att plocka överallt. Exakt. Russin i kakan. Ja. Ja. Och sen som har kommit upp här på senare tid, som då grannlandet Norge har gjort mer ett slag i saken, så att säga. Är det onödigt eller äntligen rätt tänkt att anpassa målburarna för ungdomsmålvakterna? Jag är lite emot det faktiskt. Jag ser ju, alltså kan du inte åka skridskor som målvakt, då blir det jättejobbigt att stå i mål i framtiden. Och drar du då ihop stolparna till exempel och gör dem mindre, så behöver ju målvakten röra på sig mindre. Jag ser nog fördelen att man behöver börja röra på fötterna i tidig ålder. Att åka skridskor är grunden till målvaktsspelet. Kan du inte det, då blir det svårt att stå i mål. Det som jag kan hänga med på i så fall, det är väl om man vill kanske sänka ribban lite grann. Men samtidigt, barn i lägre ålder, det är inte många som bockar upp den i nättaket. Men är det någonstans man ska göra, så kanske sänka ribban, det kan jag köpa. Men inte bredden, utan lär dem att röra på fötterna. Så att de får träna på skridskoåkningen, som är A och O i målvaktsspelet. Exakt. Var rörlig oavsett vad man har sen eller nu för spelstil. Alltså att du tvingas att röra på dig. Det ska inte vara så att du ställer dig i mål för att du är lite racklig på rören. Och så behöver du inte röra dig så mycket. Och så sen händer det någonting att målburen helt plötsligt blir större. Och då ska du börja röra på dig. Då blir det problem. Det är bättre att man tar den fighten direkt. Exakt.
Och du var också inne på här tidigare med de nordamerikanska målvakterna. Hur viktigt är reflexer och den sortens träning i dagens läge? Nej, men det är ju klart att det är viktigt med bra reflexer och att du snabbt kan så att säga, göra en åtgärd. Det som jag tycker är ännu viktigare, det är ju situationsförståelse. Att du förstår vad som händer eller kan komma att hända. Att du har den förmågan att analysera vad som är på gång eller vad som händer just här och nu. Sen är ju reflexerna är ju en del av målvaktsspelet, så att säga att inte det är viktigt, det är ju, så är det ju inte, utan reflexer är ju otroligt viktigt. Och reflexer är ju, det kan ju bara vara, det behöver ju inte vara en ytterlägesreflex, utan det kan ju vara en förflyttningsreflex, att du ska förflytta dig till en ny position, och det gör man ju hela tiden. Mm. Det kommer ju instinktivt, alltså reflexmässigt. Mm. Precis, som man kan. Men just det här att lära sig förstå situationer, att se vad som händer, inte bara där pucken är, utan att kunna se vad som händer på andra ytor på isen. Att kanske redan när motståndaren är över pucken i våran anfallszon, att analysera hur deras tre forward håller klubborna, så att du vet vad som kommer att hända. Har du två leftare och en rightare, och det kommer en rightare på min vänstersida, då vet du att det är två leftare på baksidan eller i mitten. Alltså de tankarna, att du tar med dig information i ett tidigt skede för att kunna lösa situationer som kan komma att uppstå eller är på väg att uppstå på ett enklare sätt. Alltså du är medveten och du blir inte överraskad på samma sätt. Mm. Så att lära sig förstå situationer. Som en huvudtränare lärde mig för många år sedan, game sense och hockey sense. Ja. Och när man säger det så blir det blir rätt vitt och brett. Man kanske måste konkretisera ner det lite grann. Att, som jag sa, att det är ju inte jobbigt att jobba med ögonen. Även om jag står här och vilar, så kan jag ju se hur motståndarforwarden ställer upp för tekningar. Mm. I våran anfallszon eller i deras defensiv, så det är tre leftare, det kan vara bra att veta. Mm. Att det är olika positioner, om de spelar över på till exempel på min baksida som målvakt, om det är en leftare, ja, då är det en position, är det en rightare, är det en helt annan position. Mm. Eller man spelar boxplay, att veta hur det ser ut på icke-pucksida, veta vilka spelare, vilka klubbfattningar som står på de olika positionerna. Kunna beräkna hastigheter, åkriktningar, sådana grejer. Mm. Ja, precis. Alltså en viktig information som kan hända i en situation B, som jag brukar säga. Situation A, då kanske det bara är att komma in eller ett lättare skott på mål för att de vill att det ska bli på ett visst sätt i situation B här borta. Mm, precis. Men att kunna ta in så mycket information som går och kunna analysera den, att då tror jag att det blir mycket lättare att utföra saker, oavsett om det situationen inte sker mitt framför, utan den situationen förflyttas till någon annan position. Vet du vad som kan komma att hända, så är det mycket lättare att lösa den situationen. Och du vet på ett ungefär exakt vart du ska någonstans. Mm. Oh ja. Mycket bra. Var så väl förberedd som möjligt, både innan match och under match inför vissa situationer som kan uppkomma. Huvudet ska vara som en radar. Samla på information så mycket det går. Det är inte jobbigt att bära på eller jobbigt att ta in. Det är inte jobbigt att analysera. Träna på det så tidigt som möjligt. Mm. Oh ja. Yes, och här har vi då de nya hårdare skydden. Mm. Kan de tyvärr har bidragit till höft- och knäproblem och ljumskar? Eller vad tänker du? Vilken svår fråga. Jag vill ju inte tro det. Nej. Eller är det mer positionerna som SMS? Ja, det ska jag nog vilja säga. Att positioner, upprepningar, repetitioner av en till exempel inte tränad höft- eller knäled eller uppvärmd höft- eller knäled, tillsammans med kraft emot kroppen. Jag vill nog tro att det är mera sån där skadorna uppstår än genom skydd. Mm. All right.
Innan vi alldeles strax ska kanske få ett namn av dig som jag bör intervjua inom kort tid, så är det någonting du skulle vilja tillägga som du verkligen brinner för här nu? Som du tycker vi har missat, som du verkligen brinner för, som du vill dela med dig av? Nej, men jag tycker vi har touchat väldigt mycket under den här stunden vi har snackat. Men just den här förmågan att kunna stämpla in när du bestämmer dig att du kliver över eller den här plankan, då är det här och nu. Som målvakt så blir du bedömd för din senaste insats, oavsett om det är en match eller en träning. Till att du gör rätt för det. Ska du ut i barkspåret, när du har knutit knuten på sista skon, se till att du gör rätt för det. Ska du till gymmet, när du kliver över tröskeln där, se till att du gör rätt för det. Förmågan att stämpla in varje dag, oavsett vad som har hänt tidigare, hur kroppen mår, hur knoppen mår. Så det är väl det jag vill skicka med. Och till de yngre målvakterna och målvaktstränarna som jobbar med de yngre, att träna på skridskoåkningen, det är grunden till allt. Och fånga och kontrollera. Börja inte med komplexa rörelser för tidigt och jobba med de bitarna. Försök att väva in det efter ett tag. Se till att målvaktens kropp är förberedd för det. Men åk skridskor, träna på fånga och kontrollera. Grymt bra och enormt uppskattat att du delar mer av det. Den sista passningen som vi hoppas att du ska dela mer av. Är det något namn som du skulle vilja att vi kontaktar här för nästa intervju? Ja, jag har ju en sköning uppe i världen som jag har haft mycket roligt med. Och som är en målvaktsguru och jobbar i... som heter Kenneth Larsson. Han jobbar i Värmlands hockeyförbund. Han jobbar åt Harmarö. Han driver målvaktsläger i Furudal. En riktig legend inom målvaktstränarkretsen. Han tycker att du ska slå en signal. Du kommer att få mycket bra ut där. Och du kommer skratta en hel del. Jaha. Ja. Ja, men vad roligt. Det är en riktig god bit. Är det. Ja. Nej, men då ser jag ju verkligen fram emot att... slå en signal och skicka ett mejl till honom helt enkelt. Och få prata med honom sen. Ja, det ska du göra. Ja. Så att nu... Vi sa ju det innan. Vi kunde antagligen med stor sannolikhet prata väldigt länge. Nu får vi försöka säga hej då och se verkligen framåt och prata snart igen. Så får vi vinka av alla där hemma. Eller, de flesta är där hemma. Vissa kanske sitter ute med sina telefoner och surfplattor så att säga. Men jag och vi vill tacka så jättemycket för att ni skulle ha delat med. Tack så mycket. Tack alla. Ja, tack. Och vi allihopa hörs och syns snart igen.